I rode. Fuck. Ah, ah, ah. It's a dangerous place. Quiet now. I can hear boys. Ska jag känna, jag är jätterädd. Han kastar biblar och såna grejer. Gasa full gas på läggdamm! Där framför oss så filmar vi! Lite musik det här då. Ja. You're supposed to rip it and burn it and pump up the sound. You're supposed to pause it and plug it, yeah. All into ice, scratch it. Scoop! Break dancing.